utvecklingen i Västerås. Och hade uppenbarligen tagit med så att säga motsvarande Västerås stadsgräns idag. Och då bodde det ju mycket folk så att säga runt den lilla stadskärnan. Och det blir missvisande egentligen. Så ja, det är jättesvårt. Det är bara lilla kärnan. Ja, men man kan bara hålla sig. Ska man vara, tycker jag, korrekt så får man hålla sig till stadsgränsen. Mm. Västerås stad. Mm. Hur många invånare var det här? Men då var det liksom, om man ser på kartor. Man har inga kartor här. Mm. Ja, det var ju...